Ferier vi Dr. Carl. Hej, jeg er Dr. Carl og velkommen til min spænding Ferier vi Dr. Carl. Efter at have ferhast vi nærum 100 London vi 6 heimsportum og granske mere end 12 mål tvivlen kommer til at jeg byrje mine egne ferhast spænding som samstundes ferdur af flere malum. Ta passer vel at første parturen byrja her vi Tbilisi. Vinnum som e havi buid vi te sainastu a tuju arani. Her ar baii e som professori, baii vi enskom o stort mala froi at vaium imiscum froscapar centrum. E big vi her sama vid conu muinare som Georgiansk o eri twitshil bliven ein stolter Ricis Borgare av tui Georgiska Chotveldinum framan undam eri e Ricis Borgare av Samban Sri Kingdom America ogi Schwerci og shall sagt Aisini Evropaiska Samveldinum. Cortini birje je ichi vi Tbilisi uida, men helder metzcheta gamli hövet stavverin vi Georgia og ligger vestan firi Tbilisi. Angin fed til Tbilisi fufidja utan at vidja metzcheta. Som tu sasht flere sullu basar som selja sid budnar jorriskar vörur. Ein tid andi vöra at ledja til merkis Churchella, som gjord vid at dipa nöter vi livdirnar av vuin fram lais sulni. Heta verur katla ta jordiska snickers. Je haldi je fache at tjepa nöker. Esta church kala nikusita? Nikusita kini. Nikusita arshades of a imitorum allergia max. Etit sali kini ta mi. Etit mi. Rafis? Burila, etit sali di sori ba. Etit sali burilari? Burilari. Mameli mogarpa? Esmenda. Ibatan. Doms chirichan var bikt vi et liv tu öl o tvidju georgiskir kungar eru jardavir vi henni. Tvi veri kan je ichi vera vi hati og shortsi inni vi chirchuni. Besta sa'i at veria runferina vi Tbilisi vi gamla lignum. Her sutja vit tui vökru sid budnu georgiska vigilistina. Heta sla'i av vigilist sest vi bigdum och bidum tvörter om igionum Georgia. Tui veri hava flairi av taimum nidju bigningnum nu tui arsnid. Som te dömes tan cendi sopa bigningurin, vi verher rukter av firistin gini till at gerha pas og ana. Tokan e rosa taimum firi at vera dugnalig. Ein stadmen av mogir Georgiu, vi einare hond Helderhorn einare skål av uini till vinfolk cha Georgia och vi hinari eit svör. Nu bertar eisini till att noa topinum av dalium umveges einare luinu. Eisini hever Tbilisi eina togbreit vi einum örum dali. Tan stori bigningurin som sest heiani Dom Chirschian Sameba, som merschir trai ein din a Georgiskum.
Big Jinjin Biryagi after that Georgia Blav Scholstorhut Land Twishil Heta Ein Nudger Bigninger Tan Orthodoxka Krishna Shikvin Hever Negv at Sia Oi Georgia At Ende Kan E Jerha Varst Vid Kuperna Har Ivory Hate Eru Svolvul Ba Svita stopp är Rustaveli Vevurin som allar helst är tanmest Tvidning Garmikla Götan ui Tbilisi Tar är a hessare Götuni a temest om Rodandi Hette är Aisini Götan her Gamli parlament Bigning Gurin Stender Tan lodgen vandi kapitaluren fluter till Kutaisi, ein widjer som ligger twidjar till fyra twimmar vid bili herfra. Vid ändan a vägnum frälsis torgi, ui sovjet twigini vartad känt som Lenins torgi, och hev I eina standmin av Lenin. Men nu efter att Georgia blivit självstyrt efter ständer ein ständmynt mitt ui torginum av Sankta Georgia som dräper eina dragu. Sankta Georgia väl vid dar mavurin ui landinum. Ja, enta landi uppkattlad efter honom och hansare krossor att chod flaginum. Gamla råhuset eiseni a fräslis torginum och svitjarni bliven bröjt till handels midstöd. Efter att hetta negot att äta då vura. Ett av tui första som tu särst a motsel ilinum tag georgiska stavar ge. Hette stavarai einskillar Georgia. Hoasta servuli a hever veri brukt till att skriva minilutamal, så som Abkhazien och Ossetien. Faktisk hava ta veri tudjar tuandi frovik av hessum stavarai. Nuverandi frimiljen av stavaranum umlaid 800 år gammal. Ta sammansett av 2 och 30 bokstavum och sera fonetist. Georgis Motger välkänd. Ein av mest kändu georgiskum retrum hinkali, som ein filterbolli vi einari blandning av oxa och svinna kötti vi veru koka jur. Men ongen ger hinkali luika gott som kona muin och ver moir muin. Ein tweedning garmichir retor mitzvadi som eru fyra kantar av svinna kötti vi verja stocktir uvir brennan di win grainum. Hoas taber till att få händum retin vi buidnum som smakar han bäst vi taimum vitlu bigdunum och ongin stiker mitzvadi bättre än ver brujir muin. Ein annar retor verdu ett nevna hachapori som eisni hevor vergi katla georgist pizza. Georgia hever eiseni eit sermerkt brei, vi verjer katla shoti, ta verjer bako vi einum ovni, a hendan hot. Georgia sjolvvandi cent firi vuin, men jevir eiseni legge dent o celdu vatni borgiomi. Vi Georgia hava te ein sterkansi som katlast supra, vid mercher vaitslu motui. Till hessar motui ein skala maestari vid katlast tamada.
hessar vitzer vera hildnar till särliga händigar såsom föringdar dagar, brödleib och dopsvitzlör. Which is why e havi bjoa familju, ver familju och vinfolkom till hetta. Gaumar Joss! And remember, there's a whole world out there just waiting to be explored. So don't just sit there, go somewhere!